Vägen till EM-guld börjar nu. Så rätt kost är A och O. Och som elitidrottare börjar därför varje dag med chips, fullt med energi och läsk som återställer vätskebalansen. Vid halvlek får jag ny energi med Philadelphiaost och choklad. Nej men seriöst, jag tycker inte det här känns trovärdigt. Inga problem, det kommer att bli toppen. Nu kör vi. Ingen kommer gå på det här. Kosovare, ska vi läsa igenom sponsoravtalet en gång till? Nej. Nej. Och glöm nu inte att säga att du älskar ICA. För det gör du, enligt det finstilta. Bra, då kör vi, alla med. Varsågod.